Thank you.
Oh.
voi vaan po. En mä sitä vasta edes. Han pressar mig den här jävla torsan. Så. Helvete var ju laddad. Vem är snabbast här? 26. Va? 26 är snabbast. Vad du vet? 25. Vad vi är. Men det, jag hänger nog inte med riktigt snabbt. Vad hänger med nu? Här har du snabbast i filmen. Vad har vi? 3 sekunder snabbare än Kjell Olofsson och så. 23. Ja. Vi tog Kjell 8.